en mås, flera möss. Du tror inte du blir deprimerad av allt fett du sätter i dig? Nej, det tror jag inte. Jag blir glad av bacon. Fan vad tråkigt det här var. Alltså skittråkigt. Varför flyttar man inte om man säger att man ska flytta? Vad är det man skäms över? Det är något virus som går i den här stan. Jag vet inte om det är bara Falkenberg, men det, så är det. Antikrist kommer om 3 veckor. Om 2,5 månader så kommer Messias. Vem säger det? Jag har hört det. Ja, du ringer mig så här jävla sent. Varför gör du det? Det röker inte, va? Nej, det är bra. Musik.